Klockan var cirka 4:15. Fötterna gick fan inte att styra. På en gata jävligt stor och bred, där lade man sig ned. Då så kom ett svin och lade sig där bredvid. När vi där låg mitt i gatan, då kom det en sorts kärring och den här gatan, hon sa. Man ser vem som spriten sväljer, baserat på sällskapet han väljer. Och då reste svinet på sig och gick bort. Han gick långt bort! Klockan var cirka 4:15. Fötterna gick fan inte att styra. På en gata jävligt stor och bred, där lade man sig ned. Och då kom det ett svin och lade sig där bredvid. När vi där låg mitt i gatan, då kom det en satkärring i den där gatan, hon sa. Man ser vem som spriten sväljer, baserat på sällskapet som han väljer. Och då reste svinet på sig och gick bort. Han gick långt bort!